Hej och välkomna tillbaka till en helt ny video och idag ska vi testa ett nytt snus och idag ska vi testa 77 och det här är smak av kola och Vanilj. Och nu, jag tänker så här, vi kollar hur den luktar. Mm, väldigt inbjudande, väldigt inbjudande. Och eh, så här ser prillan ut. Väldigt behaglig, väldigt nice. Och ja, ska bara platta till den här, brukar, det brukar jag göra för att då sätter den sig jäkligt bra i läppen. Mm. Mm. Jag, känner, jag känner direkt att man får direkt smaken av cola och sen att den här lilla vaniljtonen kryper in sakta men säkert. Den kommer med liksom. Den tar inte alla av sin plats. Väldigt god, väldigt behaglig och jag känner att man liksom när man stoppar in den prillan liksom man känner att man får smak direkt liksom. Man känner att liksom, man behöver inte vänta eller man behöver inte ha dricka för att få upp den här smaken. Och det är en styrka av tre av sex. Men det är ändå bra, skulle jag säga, för att jag menar, den är inte alls för svag eller för stark. Den är mittemellan, det tycker jag är bra. Och liksom den är inte så rinnig heller. Och, och det tycker jag om. Och det som jag har fått lärt mig, att man ska slappna av i läppen när man ska på snus, då, då rinner det mindre. Och den är väldigt behaglig. Väldigt god smak, kommer direkt. Och jag gillar verkligen dosan, Den är lite så här röd guld aktig och, och sen, ja, så väldigt behaglig, väldigt trevlig. Fin dosa faktiskt och... Man känner, man känner liksom... När jag refererar den här smaken liksom, då får jag tänka på de här kola-napparna. liksom, de här godis. Det är, de, det är väldigt eller väldigt lika i smaken måste jag säga. Det är liksom väldigt god, liksom och sen har den också den här likelsen till den här Coca-Cola Vanilj, fast det inte, inte är riktigt så här... Liksom, man, den, liksom vad säger man? Den, den påminner om det och sen påminner om de här Colanapparna som man kan köpa. Och det är nice och jag tycker, jag tycker att det är väldigt behagligt och väldigt god smak. Och liksom, eh, ja, jag köpte dem på snushandeln och jag tyckte för att den såg intressant ut. Jag, jag köpte två doser för jag tänker om man, om, om man gillar den, liksom, då kan det vara bra om man har en till. Liksom, och, jag menar, det får en ”big approve” av mig. Väldigt god, väldigt behaglig. Och jag känner att man, den, den har mycket smak, och stark smak. Liksom, man känner verkligen att det är verkligen kola och vanilj. Men man känner av att man känner först av lite kolan, sen kommer den här smygande tonen av vanilj som dyker upp och det är väldigt trevligt. Det är väldigt gott liksom. Det är en väldigt behagligt ja, nu. och jag tycker verkligen att den var, den var väldigt nice. Jag menar, och jag gillar den verkligen och om ni inte har testat den här för er som är 18 och över, har ni inte testat så ja, make it a try! För, liksom, för att den var verkligen Väldigt god faktiskt och eh, jag skulle kunna tänka mig att nu den fler gånger faktiskt och eh, den kan nog bli en av nya favoriterna faktiskt och om man ska ratea den då, då, tyck, då tycker jag faktiskt att den här får en 10 av 10. Den var väldigt god och designmässigt så får den också en 10 av 10. Den var väldigt snygg. Skulle man kunna ha som pryda för de som har så. Den var väldigt, väldigt fin helt enkelt och man, man Liksom, ja, man blir inte besviken liksom. den, den håller, den lovar tycker jag smakmässigt liksom. Och det finns ju andra smaker såg jag också och jag undrar om jag kan få tag på den här som är 6x6, Det vore kul att testa också en video och testa andra smaker. Jag tror att det var någon som att det fanns en med Coca-Cola Coca och Cherry tror jag. Jag minns inte helt riktigt, men jag tror att det fanns för att jag såg att det fanns en annan smak. Och det, ja, men det är nice för då kan man ju ja, testa ut den någon gång i en framtida video. Och sen har jag en annan nu som jag har som jag köpt för ett tag sedan och jag tänker att jag ska göra en annan video. Så det kommer också bli jäk, jäkligt trevligt faktiskt och ja men faktiskt så... Och sen har jag märkt den här fina, fina som, kommentaren som jag fått på min senaste video och ja, det uppskattar jag verkligen. Alltså jag, jag uppskattar verkligen den här fina kom, liksom, de här fina kommentarerna ni har gett och, och, det, och, och det värmer såklart i mitt hjärta när ni skriver sånt här och skriver så fint. Och liksom Jag uppskattar alla er, jag uppskattar när ni kommenterar och likar och verkligen, ja titta på mina videos och gilla det jag gör och det får mig bara, det blir jag bara så glad av, och vi vill pusha ut mer videos till er, för jag märker att ni gillar det här och det, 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 är, så, det är bara underbart och är, liksom jag, jag är glad att ha er som mina följare, för att liksom, ni gör, ni gör att jag vill göra mer videos och, att, och sen er fina support gör mig bara så himla glad helt enkelt och det, det, gör, det gör mig jätteglad faktiskt då och veta liksom, hur mycket det betyder för er och liksom, att det jag gör liksom, gör er glada och, och att det är underhållande och det, det är allt jag vill, att underhålla er och att ni ska tycka om mina videos och ja och ja, det, det är bara fantastiskt helt enkelt och, men ja, riktigt fint så i alla fall också och ja, har ni inte testat det här så för er som har 18 eller, eller över, testa den här så, och sen får ni gärna skriva i kommentaren här nedanför vad, vad ni tyckte om den helt enkelt. Och det finns på oss handen. om ni är intresserade. Så ja, ja, så det är allt. Men ja, jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Om ni gjorde det, tryck gärna tummen upp. Prenumerera gärna, dela den här videon med en vän, hade blivit jätteglad. Så jag tänker jag att vi hörs i nästa video, från ni det så bra. Så hörs vi. då.